Under hösten har Thomas Di Leva, 55, kört sin show Sanjes. Di Leva tolkar David Bowie på hamburgerbörs för fulla hus. På fredag är det meningen att han ska ta showen ut på turné och premiären sker i hemstaden Gävle. Men under söndagen råkade artisten halka på trappen till sitt hus i Älta strax söder om Stockholm och nu kämpar han för att kunna genomföra dem som planerat. Jag skulle ut och handla och det hade fryst på. Jag halkade på trappen och slog i bäckenet på höger sida. Jag är glad att jag inte slog i huvudet, förklarar Thomas som tvingades tillbringa natten på sjukhus för observation. Kunde inte resa sig. Han försökte ta sig upp, men hade så ont att det inte gick. Thomas ville inte ringa ambulans först, men när han inte kunde ta sig upp tyckte frun Sofie Di Leva, 36, att han åtminstone kunde ringa sjukvårdsupplysningen. De tyckte att vi absolut skulle ringa ambulans och när de kom så var de tvungna att ge mig smärtstillande för att överhuvudtaget kunna flytta mig. Artisten togs in på sjukhuset och där blev han röntgad och inlagd. Jag hade tur för det var mjukdelar och inte hårddelar som fick ta smällen. Det var inga brott på bäckenet eller ryggen utan det var inre blödningar och muskelförslitningar. Nu är jag hemma och idag har jag varit hos naprapat för att lägga gotorna rätt och så äter jag smärtstillande. Thomas är som sagt gift och det är man i nöd och lust. Just nu är det en nöd. Frugan servar mig och hon är fantastisk. Jag kan inte böja mig och inte sätta på mig strumporna, säger Thomas och skrattar uppgivet. Showen på fredag ska genomföras. Det finns inga alternativ. Hade bäckenet varit trasigt eller gotan varit av, då hade jag fått ställa in hela turnén. Den är ganska fysisk så nu får jag regissera om showen så att det fungerar. Jag kan inte dansa eller ta några piruetter utan alla andra i bandet förrör sig runt mig istället för tvärtom. Det får kanske bli mer Lorid än David Bowie, säger han och skrattar. Thomas har berättat om sitt fall och sina smärtor på Facebook och reaktionerna har stärkt honom. Jag känner att jag har mycket kärlek omkring mig, annars hade det känts mycket jobbigare.